بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. وصلنا ولله الحمد والمنه الى تفسير سوره العاديات. تقدم معنا ان الله سبحانه وتعالى له ان يقسم بما شاء من مخلوقاته، وليس لنا ان نقسم الا بالله، ومن حلف بغير الله فقد كفر واشرك. نعم. اليوم كتب الله سبحانه وتعالى لكم سيدنا حديث سوره العاديات. Konsumi saatini görevi yurdu feraruksu, Allah subhanahu ta'ala sver bitsin skapelse, fas viso muslim ve temelde sva endas svara vid Allah sınav, intihar ve kanal anlaş eman hayman yuşu, okuf. Aksem Allah subhanahu ta'ala bil khayr, indama ta'lu ve tecrihi bi su'a, yakhru cilaha min hâb al-kari, min al-nafas, sabut. يسمى بهذا، والعاديات ضبحة، أي أن هذا الصوت عندما تجري هذا الخيل يخرج لها الصوت يسمى ضبحة، والعاديات ضبحة يعني تعلو حتى يخرج منها هذا الصوت. نعم. الله سبحانه وتعالى سفر في جنسنا سم قالوا ترى سنات وكده قالوا ترى ين سكوفر نوستاكس دون هذا يود. Så att Allah fanns svär vid de här hästarna som går och galopperar snabbt och dånar. Och när man tänker kafir det är avgöja al-arv fayanqadih min al-arv kashara och här yakhruj ladayka hayan sharar när man ta'khud hajar och tadrib bihi akhar yakhruj shay min al-sharar fahiyya min al-quwwat al-adu wal-jari عندما تضرب على الأرض وخاصة على الصخر أو الحجارة يخرج كالشراب، يعني مثل ما يأتي من هذا القداع يسموه القداع. نعم. Den här beröringen, den här rörelsen av detta skapar gnister. Som vi ser att innan man ville tända el så tänkte man två stenar. Man försökte röra vid dem så att det blir gnister och sen kan man tända el. Så det här också samma sak, att det är så starkt och de går så fort, alltså reaktionen mellan marken och hästarna, så blir detta som att det blir gnister alltså från marken. فالمغيرات الصبح لأن الحرب في الغالب تكون في أول النهار، هذا على ما جرت عليه العادة، فهي تكون في هذا العدو وفي هذا الخروج، وعندما تخدح وتغطي هذا الدنيا تكون الإغارة غالبا في أول النهار في الصبح، فالمغيرات الصبحة. نعم. وكفلبه أفتاس فتنتين السلام عن كريك سوي ذرد كريكت في الدرينيين tidigt morgon. Och Allah subhanahu ta'ala säger att vid gryningen, när attacken eller liksom anfallet börjar. ثم هي مع هذا العدو تثير الغبار. نعم. فأثرنا به نقع. نعم. Och detta skapar en slags damm i luften. ثم الخيل عرفت بماذا؟ بأنها يعني تدخل في الأعداء ولا تخاف. فوسطنا به جمعا، يعني هذه الخيول خاصة التي يعني عرفت بأنها مدرب وكذا تدخل في وسط الأعداء ولا تبالي، فوسطنا به جمعا. نعم. فما بالك إذا كان على هذا الخيل فارس من الفرسان، وبخاصة من هم من الشجعان كالصحابة رضي الله عليهم. نعم. وكما تيجي وكما تبين لما نستنا سويك من إني ده أندرا إني فينا ما صار فينا الواي اللي اسمه ساملينج وهستن وايت الصغير وتنهستن وكريدر de gick in alltså och liksom försökte splittra på fiendens samling.
Så tänk liksom en häst som är inte rädd för fienden och församlingen. Samtidigt så har den här hästen på sig en liksom modig och djärv föreslagare. Så då kan ni liksom tänka resultatet av den här liksom anfallet från dem. قلنا أن الله سبحانه وتعالى له أن يقسم بما شاء مخلوقات ما هو المقسم عليه؟ نعم ثم يصدق أن يرسل الله أسبار بنوها الصوت يعني بنوها الصوت سنة بعد نعم وفهم أنه ماذا ده؟ أي المقسم عليه أن الإنسان لنعم الله ولما امتن الله سبحانه وتعالى عليه فهو دائما إلا ما رحم الله يجحد هذه النعمة نعم ويمنع هذه النعمة ويمنع شكر المنعم المتفضل نعم الله سبحانه وتعالى سبب إنهم هاد صوتنا ترسين بريد في الوسط من يكون في دمستا أتاكسام samtidigt så försöker man يكون hindra att det råder över andra också. Man är otacksam, man försöker förhindra att andra ska ha nytta av det som kan ge nytta. Och man yashhad ala hadha huwa bi nafsi yashhad ala nafsi. Wallah subhanahu wa ta'ala yaj'al al-'abd yawm al-qiyam huwa alladhi yahkum ala nafsi. Na'am. Och vem vittnar i det här fallet då? Subhanallah, Allah får människan vittna mot sig själv. Det är människan i domarlagen kommer att vittna och berätta. Så är det liksom att man är otacksam. Och även min tabr al-insan illa man rahimallah annahu lihubb al-khayr shadid ya'ni yuhib an yakun ladayhi kull khayr. Na'am. Och man är ivrig efter att man älskar det goda. Man vill ha allt av det hela liksom. ثم جاء التهويل من الله سبحانه وتعالى. بماذا؟ لأنه يوم القيامة يخرج الله سبحانه وتعالى الموتى من قبورهم. نعم. Uppståndelsedagen så kommer Allah subhanahu wa ta'ala väcka de döda och få ut dem från graven. Och kalaik hussala ma fi as-sudur ay anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhasib al-ibad ala a'malihim. Na'am. Och Allah subhanahu wa ta'ala straffar och belönar tjänarna för deras gärningar. Inna rabbahum ay anna Allah subhanahu wa ta'ala يعلم الظواهر والسرائر لأن الخبير هو الذي يعلم الباطن وإذا كان يعلم الباطن فهو يعلم الظواهر من باب أولى فالله سبحانه وتعالى خبير بما في الصدور خبير بالأعمال الباطنة فما بالك بالأعمال الظاهرة وهذا يوجب الخوف من الله سبحانه وتعالى والاستعداد لهذا اليوم أي يوم القيامة نعم Allah är underrättad om det synliga och det dolda. Så att Allah subhanahu wa ta'ala, det går inte att dölja någonting för Allah subhanahu wa ta'ala. Och om Allah vet och ser allt vi gör så är det så att hans kunskap är obegränsat. Så vet Allah subhanahu wa ta'ala även allt som vi döljer och inte någon annan vet. Men Allah kommer att avslöja allt detta. فماذا يصنع هو محب للخير محبة شديدة لكن يقدم رضا الله سبحانه وتعالى ويجعل هذه المحبة محبة الله سبحانه وتعالى مقدمة على محبة الدنيا والمال فمثلا يخرج الزكاة الواجب مع أنه محب لجمع المال والإكثار من الأموال مثلا نعم Men ifall som sagt vill ha av allting och av det hela. Samtidigt, när man älskar Allah så prioriterar man att lyda Allah. Och att genom till exempel att betala allmosan, trots att man tycker om pengar. Man vill behålla de här pengarna för sig själv. Men man betalar en andel av de här pengarna, av det man äger, endast för Allahs skull. Trots att man tycker om de här pengarna. هذه السورة إذا فيها التحذير من تقديم محبة النفس على محبة الله سبحانه وتعالى نعم
kapiteln varnar att prioritera det du vill ha än vad Allah vill ha. Så man ska alltså prioritera det som Allah vill ha, inte det för. Allah var. Ja, Allah är bäst. Nästa kapitel är Al-Adiyat. Och Al-Adiyat innebär alltså de galopperande hästarna. Och Allah som gör besvär kring dessa galopperande hästar. Och när de galopperar, så galopperar de så snabbt att de tar ut ett ljud från sig själv som kallas alltså att frusta. Så detta ljudet kommer från att de galopperar så snabbt och i den takten. Och när de galopperar och gör det här ljudet ifrån sig, så kallas det för dabh enligt det arabiska språket. Och dabh översätts som frusta. Och när de gör detta, så skapar de även gnistor. För de springer ju med hästsko, och när de springer på stenar och dylikt, så kommer det gnistor ifrån sig. Som om man skulle ta en sten och slå den mot en järnbit och så kommer det en gnista. Och när de här galopperande hästarna springer så snabbt, så slår de gnistor ifrån sig. Och därefter, när de blandas med fienden, så blir det mycket damm kring dem. Så de galopperar fort, gör det här ljudet ifrån sig, gör gnistor av sig, och därefter så samlas, så blir det dammigt runt om dem. Och Allah som gör det nämligen i kapitlet, att de oftast rids på morgonen, på en mughirat i subha. Och på den tiden brukade man oftast, när man skulle strida, ge sig ut i anfall på morgonen. Och det var alltså seden och traditionen den tiden, man brukade gärna strida på morgonen. Och dessa här hästar galopperar rakt in i fienden utan att känna någon som helst rädsla. De är tränade och känner ingen rädsla, så de springer rakt in i fienden utan fruktan. Och tänk dig då de galopperar som modiga män som Sahara. Vad blir resultatet av det? Av dessa modiga hästar och modiga männen som rider dem rakt in i fienden. Och vad är det Allah svärmigt? Och Allah som gör innan, så hände chefen från vad han nämnde innan, om att Allah som gör svärmigt vad han vill. Och här svär Allah som gör det vid de här galopperande hästarna och deras handlingar. Och vi människor får ena svära vid Allah azza wa jall. Och det som svär vid någon annan än Allah azza wa jall har begått kufr eller shirk. Som profeten sa, som Allah som sa. Och Allah svär då att människan befinner sig av oss dom. För gåvorna är många. Men de flesta människorna visar lite tacksamhet för dessa gåvor som människan får. Så människan nekar de här gåvorna. Och glömmer bort Allah azza wa jalla och visar inte tacksamhet till de här gåvorna. Och då nämner Allah azza wa jalla att de här människorna kommer att vittna mot sig själv på domedagen. Så inte nog med att andra saker kommer att vittna, de här människorna kommer själv vara vittne mot sig själv. Och innehåll alla dalika där shahid. Och Allah azza wa jalla hotar dem då. För de här människorna älskar rikedomen på ett våldsamt sätt, otroligt mycket. Och låter den här kärken komma framför Allah azza wa jall. Så Allah azza wa jall hotar dem. Och han nämnde att de här döda människorna, de här lika smärre gravarna, de ska komma upp från sina gravar igen. De ska återuppstå. Och allting som de har dött sina bröstkorgar kommer att avslöjas. Så de kommer att avslöjas, och de kommer att avslöja sig själv. Och Allah azza wa jall är khabir. Och khabir innebär, säger Sheikh Abdullah, att Allah azza wa jall känner till allt det dolda. Så allting du gömmer din bröstkorg känner Allah till. Måste man då säga till om allting som syns? Så det är ett hot och en varning att Allah som gör det vet exakt vad vi gör. Allting synligt som dolt. Så vad ska man göra? Man kan älska dunia, men denna kärleken till dina ska komma framför kärleken till Allah som gör det. Så när man ska ge zakat, man älskar kanske sina pengar, men man ska älska Allah som gör det mer än man älskar pengarna och skänka. Och man ska lägga sig själv. Man ska lägga Allah som gör framför en själv. Så detta kapitel varnar med för att lägga sig själv, sin egen själ, sin egen näst framför Allah. Ja. ثم نأتي على سورة القارعة. تقدم معنا أن الله سبحانه وتعالى
جعل لهذا اليوم يوم القيامة أسماء وجعل لها علامات، والعلامات تنقسم إلى قسمين صغرى وكبرى. نعم. Som vi sa tidigare, Allah har gett domedagen tecken, små och stora tecken. Men asma yawm al-qiyam al-qari'a li'annaha taqra' al-qulub wa tukhif al-qulub wa yakun fiha faza' wa khawf. Na'am, min an-nas. En av domedagens tecken är den bankande ljudet, så att du har qari'a liksom hjärtat kommer ju tanka av rädsla för den dagen när man kommer infinna sig inför Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala wa ma adraka ma al-qari'a. Yani hadha fihi at-takhwif min hadha al-yawm wa la bud min al-istidad fi dar al-amal yani fi ad-dunya. Naam. Och liksom förstår ännu mer, så Allah ta'ala frågar: vad vet du om Al-Qari'a, den bankande ljudet? Så det här med liksom bankande, det innebär att liksom, det är väldigt, någonting som är väldigt farligt som du kommer liksom få uppleva. ثم بين الله سبحانه وتعالى شيء مما يكون في هذا اليوم مما يكون يوم القيامة. نعم. Och Allah fann det efteråt börjar beskriva vad det som kommer hända. يكون الناس كالفراش المفروض المنتشر. هناك بعض الحشرات الصغيرة تراها عندما تشعل النار، ترى بعض الحشرات يعني تتحرك حركة عجيبة لا تدري أين تذهب، حتى أنها أحيانا تدخل بالنار. نعم. عندما تشعل النار بالليل ترى هناك حشرات تأتي فوق النار وتتحرك بحركة عجيبة لا تدري أين تذهب، حتى أنها أحيانا تلقي بأنفسها داخل النار. نعم. Och på den här dagen så kommer det finnas en hyperaktiv rörlighet. Och kärnan berättar om att till exempel om man tänder eld och du har insekter runt omkring den här elden. Vad blir reaktionen? Insekterna försöker fly därifrån. Och ibland det blir så hyperaktivt så de kan gå in i elden av misstag. Och det, så blir det liksom att på de dagar där det blir liksom en hyperaktiv rörelse. För när som är qiyama tarar kahari hasharat yamshi al-wahid minhum ka'annahum yani ghayr aqil majnun aw sakra wa tara an-nas sukara wa ma hum bisukara walakin 'adab Allah shadid amr 'azim. يتحرك الواحد منهم لا يدري أين يذهب، لا يدري هل يتقدم يتأخر يأخذ ذات اليمين أو ذات الشمال. مثل هذه الحشرات التي ترى هذا من عظم وهول هذا الموقف، موقف عظيم جدا. نعم. وكي لينفعل سوء ما يفعل أبسو كما رياجيرا وأبسو كما سلوه دل سيئة من أمي الذات. Det känns som att man har tappat sinnet, man är liksom osynlig, liksom omedvetande, vet inte om man ska ta vägen, ska man gå fram, ska man backa, ska man ta åt höger eller vänster. Så som Allah beskriver straffet, liksom plågsamheten som ett stort plågsamhet, ett väldigt stort plågsamhet. كذلك مما يكون يوم القيامة الموازين. هناك ميزان وأهل السنة وجماعة الصلاة عندما يكون منهم يؤمنون بأن يوم القيامة يوجد ميزان، وهذا الميزان يوزن به أعمال العباد. نعم. وفي صم تدل أهل السنة والجماعة وما الله يرقص إن عبدهم وكسور سوشيال نين آل أبي تور هو إن هو الله وسعت بإسم هو. Och Allah säger att Allah kommer att väga våra gärningar på den här vågen. Yusam i hadha al-mizan a'mal al-ibad. Naam. Alla gärningar för mänskligheten kommer att vägas på den här vågen. Wa qad yuzan al-amil kama ja'a bi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Naam. Och det kan bli som Ibn Mas'ud berättar att en människa har vägts också på den här vågen.
وقد توزن الصحف كما في حديث البطاقة. نعم. Och det har också förekommit att det kan vägas även skrifter som den här berättelsen om kortet. Mizan lahu kitfatan. Na'am, det har två sidor. Lakin hal hadha al-mizan yakun fihi al-wazn 'ala ma yurid al-insan aw 'ala mathalan ma kana ladayhi min thiqal fi al-wazn? La. Men kommer den här vågen väga som människan vill eller på det sättet som vi har vant oss vid? Nej. Lena Khabib, Musa'a al-Salam. La yumkin an yuzan shay. Lakin al-mu'min alladhi ya'mal bi hadhihi ad-dunya wa bi qadr ma ya'mal bi hadhihi ad-dunya yakun al-jaza yawm al-qiyamah. Nas'Allah min fadlih. Na'am. So en kafir till exempel kan inte väga någonting. Den har liksom den här en kafir är värdelös. Men en troende som har gjort handlingar för Allahs skull kommer alla dessa handlingar väga stort under domedagen.